Kim Blom, färsk Champions League-mästare med Görju, årets spelare i svensk handboll på MIP 6. Norge och Kristiansand Vipers, årets höger nia. Och trupp ganska bra också på att faktiskt grotta ner sig och köra stenhård träning för att liksom komma in i den här OS. Intressant att se. Det är ju så att de här spelarna, många av dem inte spelat på länge. Här är Kobang som testar och drar in via ribban 1-0 Sverige. Brunsen kan inte ta den bollen från Malmsteg då. Jenny Karlsson, Kopang då, så kommer Roberts. Hittar Lindblom som vinster 2-1 Sverige. Här smäller det. Ja, det råder inget tvivel om att Nederländerna vill dra upp tempo till den här ansvar. Roberts hittar in, de spelarna har hållit räddningen kommer i den här matchen på man. Blir det Malmsteen igen. Lagkompisar som de är i Norge, Habing och Roberts. Kopang satsar vidare då till andra mål. Ja, där gör ju Kopang det som jag nästan tycker hon är allra bäst på. Hon är väldigt explosiv i sina genombrott och det är häftigt att se när hon går på de attackerna. Ja, det var läst och en tröjdragning gör inget. Nederländerna kommer ändå. Holman och Bunsen, mål kvitterat. Nej, ledning. Det blir lite lättläst den situationen med... Som hänger ovanför spelarnas huvud. Ja, första proffset. 4-3 Sverige. Holman söker den där av Bunsen. Han dominerade i målet. Får även Dondan. Sverige kan hitta ett trepar som verkligen funkar och som kan stänga igen bakåt. Se Torleif Dottir spelar just där i början på den här matchen. Kontring och Hansson. Ja, det går undan mål. Till det Per Johansson sa innan matchen så är det ju faktiskt Sverige som är bäst tränad. Se på Nederländerna. Inte hem tillräckligt snabbt. Hagman däremot. De fyller 34 senare i juli, men som är också viktig för Sverige. Och Jamina och OS. Imponerande. Det är som Per Johansson känner till bra. Och han hittar Blom och Blom med den studsen. Abing ligger i steg och det är svensk boll. Abing ligger kvar. Kontring. Hagman är snabb in och petar den där bollen förbi till 8-4. Spelsuget ut där nere. Det har inte varit allt för mycket matchande på sistone. Holman hänger. Hör studion också att Sverige och Nederländerna tycker jag ligger lite på samma nivå. Och fint spelat av Sverige igen med Lindblom där. Men Sverige och Nederländerna är lite på samma nivå. Abing, Holman laddar ordentligt och då är det 9. Roberts får tillbaka bollen av Spränges. Kelle Dulfer, och så kommer Spränges i det här läget med Bunsen igen den här gången. Så sätter kantspelaren bollen. Roberts. Då kan Nederländerna möjligen täta igen med den bollen går upp. Ställa om. Hagman. Roberts. Straffar Sverige på den här situationen. Ja, det blir fint läge här på kanten. Om boll som blåser förbi från Malmsteen. Blåser förbi Bunsen. Jag är väldigt ofta oenig med domare just. För Johansson, han kommer upp. Holman, den bollen är inne till sist. Och då har Nederländerna tagit sig tillbaka. Nära att Holman tjuvade den istället Hagman.
Nu går Nederländerna för kvittering efter att Sverige haft ledningen länge med ett par mål. Nu är det 10 lika. En 18-åring från Luge till den danska handbollen. Här visar han skottstyrken. Ta ledningen här. Ja, den är god den. Över Bunsen in i mål till 11-10. Dels i denna matchen men också i mästerskapet sen. Hon har en fantastiskt fin säsong bakom sig i sitt Beatingheim. Och är en väldigt fin försvarsspelare. Bing, nej. Den där trodde jag att Bunsen skulle kunna göra något till sist, men så blev det inte. Karlsson, fyndig passning till Hansson. Elin har ju mål faktiskt. Nederländerna trycker direkt, men Bunsen räddar och Sverige har chans att gå upp till lika. Vi ser här igen hur disciplinerad. Elva mästerskap på henne. Lindqvist, nätar, tar lika. Om vi får se en repris på det målet där så... Nusser och Abing, här är Nusser. Bra tempo här. Lämnar leder igen. Leif Stottir. Ja, där får vi se prov på det som... Abing. Så följer bollen vidare. Och så är det Bunsen som räddar. Och Larissa Nusser. Inget mål den här gången dock. Från kanten. Hon hade två i rad där. Olyckligt. Vi signalerar. Blom och Karlsson utmanar. Och är stark. Nusser. Det gjorde likadant i förra OS, så hade bara med en vänstersexa, men kunde alternera med lite Jenny Karlsson där nere och även Janina Roberts. Blom gör mål, Sverige leder igen. Lois Abing. Inte tillbaka den bollen, istället kontring. Lindqvist är fri. Den där står Dundam. Nusser. Luckan då till halvtid. Ylev Stottir. Nusser. Han utmanar svenska försvaret tidigt ute. Han har höjden, får in bollen till Dulfer. Det blåser in. Som har fått en del speltid här i första halvleken. Testa och nu är det fullt rätt. Från vänster nian. Nusser. Nusser är med igen. Det blir Van der Heijden. Släpper vidare till Labbing. Och så blir det Sprängers som får läget. Och då är det en lång väg för Lindqvist. Det tar sig förbi de nederländska spelarna. Venfält. Chansen och mål. Bidigheim i finalen i Champions League med sina 5 mål. Bunsen hinner med en räddning till. Nummer 2 kan bli mer. Chansen kommer här. Är det. Eriksson tar sig ut i det svenska målet. Vår första prövningen här. Det blir mål för Nederländerna. Med Jenny Karlsson och vilket fint skott i det läget till 18-16. Roberts. Jenny Karlsson. På Banks försök. Rassa. Ja, den nederländska målvakten i första halvlek
var inte så lyckosam, men Ten Holte här är ju en världsmålvakt. Fantastiskt bra. Som gillar att få stryk och ofta gräver in sin arm nästan för att få det att se lite värre ut i vissa situationer. Ja, det var en fin räddning Ten Holte på Roberts försök och då kan Nederländerna kvittera. Anfallsspelet har gått lite i stå här i början av andra halvlek. Robert försöker inget vidare läge. Nej, men jag tycker det senaste året har de verkligen utvecklat sitt spel och är inte så yvig och ung längre. Elin Hansson hörde vi i paus. Här gör hon mål igen på det friläget. Men vild spelare. Ja. Ja, just att hon har verkligen. Eriksson var på den senaste bollen. Det ger Sverige chansen att ta ledning med tre bollar i den här matchen. Från kant, försök. Hansson. Den världsmålvakt som du var inne på har bevisat sig. Eriksson är ju lång. Nathalie Hagman. Nej. Det är stängt där bak nu. Det är verkligen, för den kommer ju från en fin säsong i Sävehof, men hon har ju inte heller matchats jättemycket mot de bästa i världen, så att ut i världen just nu, men Sverige har fina målvakter. Ja, Evelina Eriksson är här. Hammerstein igen då, ingen supervinkel. Och så mitten är treorna. Riktig position som du var inne på för svensk del att hitta en bra lösning bakåt. Den här lobben går utan. Holman utmanar. Bra försvar på Leif Dotti till att börja. Minuten kvar på utvisningen. En spring istället. Nederländerna flyter igenom. Och den bollen Lois Abbing till 20 lika. Block igen av Van der Vliet den här gången och mot det tomma målet, men utanför det. Ja, det här är fint spel, men det är chansen. Holman gör mål och så leder Nederländerna. Det är nog dags för Sverige att ta en timeout här. Roberts, ja, tar sig emellan och hänger. Mål för Sverige, Jamina Roberts. Ser slå väl ut. Målen förbi Eriksson igen till mål Nederländerna. Koppan kommer upp högt där, men det kan Nederländerna ta en tvåmålsledning. Möjligen. Ja, ah, där är Eriksson med, men på returen då. Ja, hon tar den också. Härligt för Evelina Eriksson. Återigen bra spel mellan Jemina Roberts och Nathalie Hagman, men Ten Holte är omöjlig målet just nu. Viktigt, och då kan Sverige kvittera här istället. Fint in i blom och det dras i tröjan och träffar ansiktet på målvakten. Tvåa på den nedlätta. Som 7 meter. Hagman vet hur man gör. Har fått sett genom åren, men den som kanske har sett just Hagman skjuta är Ten Holte. Det blir ju ett psykologiskt spel i det här Ten Holte. Jenny Karlsson. Robert kämpar till sig den där bollen och kämpar in bollen till 22 lika. Det är flit. Renfält hänger med bra där och det är Sveriges stopp. Roberts. Olevsotti hittar in. Renfält. När man inte har fått klistra in sig ordentligt med bollen. Det är verkligen på linjen. Det var inte lätt att göra någonting med fötterna inför det skottet. Här är det. Här ser vi. Jenny Karlsson lägger bollen till Jamina Roberts. Emma Lindqvist har kommit in i mitten istället. Gå på det skottet. Där hade vi en jugge höger. Fin utdelning. Verkligen treorna för att se hur de reagerar på det. Ja, så här kan man också avsluta. Karlsson, ja då, Blom hittar ju den där bollen och det är mål, det är 24 lika. Det är det inspelet var den egentligen skulle vara, men jag tycker att Emma Lindqvist har en
Fantastiskt fint. Det hett till mellan spelarna. Nederländerna har bollen. Malestein, målledning. Återigen Nederländerna som blick för spelet och ser exakt vart de ska... Vilken... Inne, Roberts. Rätt gjorde bland annat 9 mål. Den gången rätt magra från den svenska kapp. Fångat av Abing där innan. Ger chansen just för nyss nämnde Kjellidull för att göra mål. Passning Strömberg ut till Elin Hansson. Ingen lyckat. Pang från Abing, kaptenen. Fint spel, ger Blom öppet läge bakom. 7,5 minut kvar. Och stoppa det nederländska målflödet också. Malestein är lurig in till stolpen med den bollen. 28 mot 25. Bra Hansson att läsa den, men anfallet överlever ändå för Malestein som får till det. Få svar på lite frågor inför ett mästerskap. Vad ska vi jobba på inför? Och så vidare. Och inte resultatet i sig, men som jag pratade om tidigare också i halvtid. Det blir något helt annat när man ställs emot ett motstånd i en officiell match kontra träningar. Ja, den bränner nog i höger handen på Juvelina. Ja, den går faktiskt som mål från Lindqvist. På något sätt gör den faktiskt det. I denna match får man, eller Dulfer försöker att läge och får det också. Mycket av målet med sin längd. Här anfallet får inte missas i sådana fall. Elin Hansson. Men som jag nämnde tidigare också, jag menar Roberts och Jenny Karlsson kan gå ner och avlasta och då blir det ju något helt annat. Lindblom gör mål med 27 i matchen för Sverige med 2:15 kvar av ordinarie tid. Sen säkert snå åt sig bollen här med mindre 2 minuter kvar. Den hade... Sverige där och i sin 80:e landskamp och möta då Matilda Lund. Tränar på att ha lite kniven mot strupen även om det inte blir samma sak som i en semifinal eller kvartsfinal. Men... Han tar det där själv. Han gör det så bra, Emma Lindqvist. Han väntar mot en nederländsk vinst. Sverige får satsa på sen sista briljant räddning från Eriksson, men bollen går i andra till Polman. Signalen går, för men vad det led så vände Nederländerna det helt. Lindblom, årets spelare i svensk handboll som de blev ju. Och Lidbokarest i vardag, senast 180 under landskamp.